mig att riva barrikaden. Publikkontakt, så här vill jag ha den. En närkontakt av tredje graden. Interstellärt och populärt, med risk att jag misstar mig platt, jag dristar mig glatt att avancera. Goddag, här kommer jag. Säg, ska vi ta och etablera en närkontakt av tredje graden emellan er och mig. Jag glider ungefär som ett skepp i universum och sjunger på en vers som är en frekvenssignal. Jag är ett UFO, som det heter, bland främmande planeter, som sitter här och äter på lokal. Det blir en stjärnsmäll kolossal, som skönt hetsar puls och andning, när jag med upprymd sond och James Bond förstånd söker fond för en landning. En okänd himla kropp tänder mitt hopp. Hej hej, hjälp mig att riva barrikaden. Publikkontakt, så här vill jag. En närkontakt av tredje graden betyder klot mot klot. Oj. Jag måste bekänna, det här är en hämndaktion från min sida. Det är en ren vedergällning för alla de gånger jag själv har suttit i publiken och blivit attackerad av diverse närkontakterskor. Det är sant, jag har blivit kysst på flinten. Eller som vi säger i branschen, git gejad. Som sagt, det är en hämndaktion det här. Och som så ofta här i världen så går den tyvärr ut över tredje person. Förlåt mig, jag uppsöker nya jaktmarker. Vi två kan skapa något som ligger flott och rätt i tiderna. Kom rymd med mig och låt oss visa resten av humanoiderna. En närkontakt av tredje graden emellan dig och mig. Kortslutning! Bara ta mig i tentaklerna, låt oss hoppa över skacklerna på den karlavagn där facklerna består av stjärneblås, som ger vårt kärleksspråk en pigg ton, något av filmen Hajens diktion. Må det råda science fiction emellan oss. Kom, låt oss skaka loss oss, två små flan här i makrokosmos. Jag borde lova en supernova, men missar vi blir det mosmos. Säg, får jag bli mutant ikväll med tant? Hej hej, hjälp mig att riva barrikaden. Publikkontakt, jag vet hur jag vill ha den. En närkontakt av tredje graden mellan er.